Jo, tjena allihopa, jag heter Emil Hansius och idag ska vi göra en video som jag vet att ni har velat se under en lång tid, för ni har kommenterat det ofta, att jag ska göra en video när jag tittar på TikToks. Och vad i helsike är då TikToks, frågar någon av er. Och det har inte jag ett bra svar på. Jag skapade faktiskt ett TikTok-konto och kollade lite på TikTok. Oh man, kände jag mig gammal. Jag tror jag aldrig har känt mig så gammal i hela mitt liv. Jag känner mig som en äldre människa som kommer fram till ungdomarna eller barnbarnet och bara: hörni, vad är det här? Vad är grejen med det här nya Snapchat? Vad är det med det egentligen? Och det var otroligt på något vis. Cody Ko gjorde en video som där han testade några av TikToks, eller han testade typ TikTok. En jättebra video som jag har fått inspiration från. Så vill ni kolla på den så har jag länkat den här nere. Men jag tänkte alltså att idag ska vi kolla på TikToks. Och vi ska också testa ett par stycken. Och se hur kul det är. Det kanske är fantastiskt. Jag kanske hittar min nya grej. Jag kanske slutar med YouTube och börjar köra TikToks istället. Jag tror inte det. Men det kan inte uteslutas, som Leif GW Persson hade sagt. Den här trenden. Just den här då, som vi ska kolla på nu, det heter typ Shake It Dance Battle. Så vi får väl se vad det är. Innan vi börjar, har du inte prenumererat än så gör hemskt gärna det och tryck på den här klockan så får ni en notis när jag lägger upp någonting. För det kan komma när som helst. Vad är det för dag idag? Jag vet inte. Det första klippet vi ser på och jag känner direkt att... Vad har jag gett mig in på? Varför vill ni att jag ska titta på det här? Ja, men hur som helst, okej. Okay, så den här killen dansar någon grej. Och sen så härmar tjejen här. Och sen vill han att hon ska dra upp tröjan och visa hennes bröst. Det var inte kul, men det var cringe. Det där lilla smilet och kolla där, räcka ut tungan så där smila. Jag har så svårt för det där. Jag kan inte göra det, men det ser för fruktansvärt ut. Jag hatar det där smilet. Det är så här, Det är så här, jag är en snygg kille på TikTok. Get out of here. Inte ens vad jag ska säga, alltså visst, jag kan förstå grejen. Jag kan förstå att det kanske är lite kul att dansa så här. Nej, she touches like this, nej. Jag kan väl förstå lite grann, man är ung, de här är dock inte unga. Men jag kan förstå att det kan vara lite roligt. Vi ser någon ny, och den här, det här är mycket intressant, för den här heter You sure you wanna do this, glow up challenge. Och glow up challenge, vad jag har förstått, jag har ju undersökt det här lite grann. Och det är då i alla fall att man visar sig kanske inte så i sina bästa dagar. Kanske när man var ung, eller kanske när man ser lite trashy ut. Eller är det bara när man ser ung ut? Och sen byter man, och då är man jättesnygg. Det är typ grejen. Vi kör. Are you sure you want to do this, little girl? I mean, what if we're dangerous? Va? Are you sure you wanna do this, girl? What if I'm dangerous? What if I am? BAM! Jag har bytt kläder. Vad var det hon hade gjort? Okej, i början här så var hon träningsklädd. Och sen bara, what if I am dangerous? Och då har hon vanliga kläder på sig. Och lite finare hår. Men okej, vi börjar fatta grejen med det här. Are you sure you wanna do this, little girl? I mean, what if we're dangerous? Jag vill säga först och främst. När jag skulle kolla på TikTok-grejer så sökte jag så här på TikTok cringe, eller det kom upp direkt. Och då är det vissa så här, man märker kanske att det är människor som kanske, jag vet inte, kanske är utstötta eller har det svårt och sånt där. Och jag skulle aldrig någonsin vilja vara en person som klankar ner på dem som kanske redan har det svårt. Och det är mycket sånt så här, lite, jag fick lite så här halvt mobbningsvibbar av de YouTube-videorna som hade samlat alla de här TikToksen som de tyckte var cringe. Jag tyckte det känns lite mobbningsaktigt, så jag vill aldrig någonsin göra nära av någon sån. Men jag vill göra nära av personer som är snygga, tycker de själva, och vet om det. Jag skulle säga så här, en grej som kan göra en person så mycket mer attraktiv i mina ögon, det är en person som ser bra ut,
i mina ögon, men också inte riktigt vet om det själv. Jag tycker det är så otroligt oattraktivt med personer som de tycker de är snygga och de vet om det. De ser ut så här. Så här som inte. Kolla hur han ser ut där bara. Vad är det för mig? Han vet att han ser bra ut i mångas ögon, inte i allas. För beauty is in the eye of the beholder. Det har vi pratat om innan. Nu kör vi. Vad är det här? Samma sak då. Sure you wanna do this girl? What if I'm dangerous? What if I am? Och sen så går hon alltså från att vara ett barn på en bild till att bli vuxen. Som folk blir. De blir vuxna ibland. Det tyckte han var helt sjukt tokigt och han flippade ut nästan. Jag förstår verkligen inte grejen. Om vi säger den till. You sure you wanna do this little girl? I mean, what if we're dangerous? Återigen, varför flippar han ut? Hon blir, okej, på bilden där är hon 6. Sen blir hon 13. Och han typ, oh my god! Flippar ut. Och jag blir förkyld av att titta på det här. You sure you wanna do this little girl? Bet han sig just till det. You sure you wanna do this little girl? Oh. What if we're dangerous? Det är inte jag som la in den där tummen, utan den var i videon som jag tittar på. Jag blir mållös, för jag tycker att det är lite cringigt faktiskt att titta på. You sure you wanna do this little girl? I mean, what if we're dangerous? Jag orkar inte. Hörrni, jag ska försöka återskapa det här. Det kan väl inte vara så svårt. Nu ska jag göra en exakt likadan typ. Vi kör. All right, jag är nu inne på TikTok. Jag är lite vilsen här, men jag har hittat låten. Eller vad man ska kalla det här. Are you sure you wanna do this? Det är typ från Walking Dead eller någonting. Nu ska jag då först spela in när jag bara står och säger are you sure you wanna do this? Och sen blir jag chockad. Ja. Vad är det här för någonting? Man kan slå på beauty filter. Oh. De tar bort lite rödheter i. Ska jag ha på beauty filter? Det är klart jag ska. Nej, vänta nu. Nej, vänta. Det var så. En skärpning. Okej, jag tror vi har den. Vi har den. Alltså om jag råkar publicera den här. Okej, jag kan välja privat. Det är bra. Okej, skrynklig skjorta. Check. För jag måste byta stil hela tiden. För jag måste ju på något vis visa nu att jag inte är ett barn längre. Utan att jag har, in fact, blivit en vuxen man som kan ha en skrynklig skjorta på sig då och då. Okej, nu gäller att jag är rätt här. För jag vet inte hur man gör. Nu måste jag ju se så cool ut som jag bara kan. Okej, är det. Okej. Nej, fuck off. Guld! Åh, den där blev bra. Okej, jag kan säga, jag ser att man ser vad jag heter på TikTok här. Den här TikToken, jag kommer ta bort den innan videon är ute. För att det här, it ain't my thing, but det går ganska bra ändå. Jag är klar med det här nu och så här blir slutresultatet. You sure you wanna do this little girl? I mean, what if we're dangerous? Ganska bra ändå. Alltså inte var det något fel på det där. Det är precis så där de gör. Svårare än så är det inte. Okej, den här nästa grejen vi ska kolla på heter Dimple Challenge. Och jag tror att det är typ skrattgropar. Jag vet, när jag var liten så var jag ledsen för att båda mina syskon hade skrattgropar. Men jag hade inga. Jag tror fortfarande inte jag har några. Och det var lite tråkigt. Det ville jag ha. Men nu verkar det som att man kan fixa egna. Så vi ska se här. Åh, det är samma kille. Okej, hon kör med pennor här. Vad är det här? De har ju förmodligen redan skrattgropar. Han ser ut som en douchebag. Förlåt, nu dömer jag folk. Men han såg riktigt douche ut. Det här är subscribe-grejen, inte min. Det är de som sätter in den. Alltså, jag vet inte varför. Jag tyckte han så. Stolen låter väldigt konstigt. Jag måste testa det där. Okej, är ni redo för det här?
Ska vi se om jag kan få skrattgropa för första gången i mitt liv. Vart ska skrattgropa vara? Här typ. Aj, det är fan ont. Vänta att jag ska trycka hårt. Make me beautiful! Nej. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You... Nonsense! Nästa trend vi ska se på TikTok heter Why do good girls like bad guys? Ja, det kan man ju fråga sig. Är det så? I don't know. För jag har ingen tjej. Men det här är det cringeaste jag har stött på hittills. Jag har bara sett två och jag fattar som vad det är. Så nu kör vi. Nu kör vi. So why do good girls like bad guys? Vad håller han i? Okej, tungan också. Jag stoppar precis på tungan. Hur som helst, ni fattar grejen. I början är de värsta tönten och han håller i typ, vad är det där? Ett flingpaket eller en bok, jag ser inte skillnad. Och sen blir han ju en bad guy efter det här och då tar han på sig en snapback. För det är det som är det internationella sättet att visa att, oh boy, jag är min son en bad boy. Oh, cringe. Okej, vi ser nästa. Tungan igen! Varför ska tungan ut? Och jag önskar att jag inte var själv just nu. För det här är jobbigt att se på. Ni såg ju början med värsta tönten och glasögon och sen bara, oh yeah, Han lever verkligen in i det här. Jag måste typ ta en paus, helt seriöst. Vad gör folk? Ja, det är så... Alltså, ser ni vad det här gör med mig? Jag mår inte bra av det. Det är hemskt. Jag ska i alla fall försöka återskapa en sån här video. Vi måste ju försöka, så vi kör. Okej, nu ska jag alltså försöka se ut som en traditionell tönt. Ha! Du ser ju redan ut som en tönt! Lägg av! Och då tänker jag väl att jag på något vis... Vad har en traditionell tönt för frilla? Är det här en mittbena? Typ. Och sen tänker jag att man knäpper skjortan hela vägen. Hur högt går det att knäppa en skjorta? Går det att knäppa här uppe? Ja, åh gud. Jag kommer typ kräkas nu. Och sen såklart måste man ju ha glasögon. Ni vet alla att har man dålig syn så är man tönt. Det går hand i hand. Och lortiga brillar de också. Men så här, ser inte jag ut som en tönt nu? Ska vi ta någon bok? A History of the Internet and the Digital Future. Låter väl töntigt. Töntlooken, check. Okej, vi har den nu. Nu kommer ju svårigheten till att nu ska vi göra mig till en bad guy. Vilket jag redan är. Tungan. Hur ser en traditionell bad guy ut? Av att döma på deras videor så ska man ha en snapback. Och jag har en cap som jag kan sätta bak och fram. Och solbrillor. Munkjacka. Det är väl också något slags bad guy grej kanske, eller? Och så capsen. Det här är ju viktigt att man får in håret så här perfekt, ser ni? Det där tar år att lära sig. Och sen brillorna. Så va? Eller? Är inte här en bad guy så vet jag fan inte vad en bad guy är. Nu kör vi. Fuck off. Så här blev det. So why do good girls like bad guys? I have this question for a real long time. I've been a bad boy and it's plain to see. So why do good girls fall in love with me? Vad ska man säga? Det är exakt så där det är. Jag tyckte jag nailade. Såg ni till och med tungan i slutet? Det där var jag som testar TikTok. Det var ju lite kul. Jag kan väl ändå förstå varför någon kan tycka att det är lite underhållande. Det är väl lite underhållande, men... Också väldigt cringe. Tillbaka till dig, Emil! Jo, men hörni, det var den lilla videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Jag tyckte halvt mycket om att göra den. Men det var intressant. Vi har lärt oss mer om världen som är TikTok. Det är inte en värld som jag vill vara en del av. Fast ändå var lite roligt att göra dem. Jag ska förresten till Stockholm den 28 november nu. Det blir nästa onsdag. Och det blir roligt. Så har ni något tips på något kul man kan göra i Stockholm? Något särskilt som händer där? Så tipsa mig i kommentarsfältet. Tack så hemskt mycket för att ni titta. Tyckte ni om den här videon och kanske vill ha mer såna här, vi får se hur det blir med det, så kan ni tumma upp videon och kommentera. Och har du inte prenumererat än så gör hemskt gärna det. Ha det så bra så hörs vi.